Har du hört ryktet? Är det verkligen sant? Håller något på att hända med Radio Örebro? Onsdagskvällarnas nonstop kommer att svänga något fruktansvärt. Är det verkligen sant? Det är sant, hela mars, april och maj kastar sig Radioexpressen över dig efter Örebrotoppen mellan klockan 9 och 10 på onsdagskvällarna. Radioexpressen sänder direkt från Studio 48 med Claes och Geijerstam vid spakarna. Inte en lugn stund alltså. Ett popprogram specialdesignat för stationen vid Edvåbergen. Radio Örebro. Tillgudrapp med Good Time Radio. Närk kontakt av 3 grader med Radioexpressen onsdag kvällar mellan 9 och 10 i mars, april och maj. Se till att du inte missar premiären 6 mars. Ratta in P4 på 102,8 MHz. Välkommen. Welcome.